Där släpper vi fältet. Bra start från pole position. Eckermark ska det vara. Sen är det Blixt som går in på andra platsen. Kristiansson är trea. Niklas, hemmaåkare. Och en riktigt bra start. Hade väl inte 100% flyt i kvalet igår. Niklas blev hängande på de 3 varv han tyckte han hade positionerat sig väl på. Och han är inte riktigt med i starten nu heller. Tappar lite grann där på 3:e platsen. Och tittarna riktigt nära på bilarna när de passerar vilka det är här. Ja, det är Filip Karlsson i pole position. Han tyckte väl det. För Erik Blixt, Niklas Kristiansson. Där har vi 1, 2, 3. Där släpper vi fältet. Bra start från pole position. Eckermark ska det vara. Sen är det Blixt som går in på andra platsen. Kristiansson är trea. Niklas, hemmaåkare. Och en riktigt bra start. Hade väl inte 100% flyt i kvalet igår. Niklas blev hängande på de 3 varv han tyckte han hade positionerat sig väl på. Och han är inte riktigt med i starten nu heller. Tappar lite grann där på 3:e platsen. Och tittarna riktigt nära på bilarna när de passerar vilka det är här. Ja, det är Filip Karlsson i pole position. Han tyckte väl det. För Erik Blixt, Niklas Kristiansson. Där har vi 1, 2, 3. Och sen är det Anders Träff på 4:e, Thomas Thorén på 5:e, Hedström på 6:e. Filip Karlsson. Ska det vara i pole position, eller det var det i pole position. Blixt där bakom den bilen. Han har ju haft de färgerna ett tag, så känner man igen. Och Kristiansson, Niklas känner jag också väl igen på 3:e platsen. Det är de 3. Rejäl lucka ner sen till 82an Anders Träff. Sen är det pärlband där bakom. Riktigt hålla fullt nere i de kurvorna, fast det är bara gas i botten som gäller där. Nu då har Blixt fått krypa lite närmare. Får han farten bra med sig ut på rakan också. Det är på den här banan att få farten med sig ut på rakan för att ha lite större plats. Och sen är det tajt bakom. Thomas Thorén är uppe och ska attackera. Nej. Det blir oförändrat med Träff, Thorén, Hedström där nere. Det såg ut som Thorén var nästan på väg, men vågade inte hålla i det där sista i inbromsningen. Och fälten avslutas utav de 2 udda bilmärkena. 51an Sven-Åke Jarl då i MGB. En MGB GT från 1966, den har varit med ett tag. Och så är det en Mercedes-Benz SLK 230K, alltså en kompressorbil. Ja, nu rycker Karlsson Blixt medan Niklas har fått släppa tempo lite grann där. Så kommer kopplet bakom oförändrat igen med Träff, Thorén, Hedström, Mullart, Oskar Jakobsson, Kristoffer Bern 9. Björn Niklasson är 10, Thomas Bil 11, Niklas Larsson 12, Wernberg 13, Conny Lundell 14, Inge Jonsson passerade Nils-Erik Persson på det här varvet.
där bakom. Thorén, Oskar Jakobsson. Ja. Björn Niklasson där bakom. Titta, sida vid sida har de legat hela racet. Nu då, Niklas Larsson förbi Pil mitt på rakan nedanför mig. Kan han hålla positionen? Jodå. En underbar fight om placeringarna 11-12. När vi ger oss ut på 3 varv kvar. Full blå flagga där nere och det gör nytta. Snyggt kört utav den. Chauffören som blev passerad var väl kom utan. Vi ser det. Filip Karlsson tar målflagga först. För Erik Blixt. Och sen har vi hemmahoppet. Niklas Kristiansson här. In på 3:e platsen. Ja, pallplats. Han är nog ganska nöjd med det i varje fall. Och så får vi in Anders Träff på 4:e, Johan Hedström på 5:e, Alexander Mullard på 6:e, Oskar Jakobsson 7:a. Lamporna är på väg att tändas så vi släcker dem. Där starten har gått, så bra ut. Dålig start utav Anders Träff. Vad hände? Det är ju till och med omkörd på. Ja, bakifrån kommer Erik Blixt. Så skjuter nu en kanon ända upp på 3:e platsen kan han det. Niklas Kristiansson innanför sig tar sig förbi honom också. Vilken start han gör och den såg helt schysst ut härifrån också. Erik Blixt alltså från 3:e rutan, 5:e startrutan, 3:e ledet. Gör en kanonstart. Men Mullard är bra med från pole position också. Riktigt bra. Och Blixt är på blixtande racinghumör. Attackerar upp i inskurvan och smyger upp till andra platsen. Vad det går undan. Det är Alexander Mullard, det är Blixt. Det är Johan Hedström. Niklas Kristiansson på 4:e. Filip Karlsson upp på 5:e. Träffen nere på 6:e. Där starten har gått, så bra ut. Dålig start utav Anders Träff. Vad hände? Det är ju till och med omkörd på. Ja, bakifrån kommer Erik Blixt. Så skjuter nu en kanon ända upp på 3:e platsen kan han det. Niklas Kristiansson innanför sig tar sig förbi honom också. Vilken start han gör och den såg helt schysst ut härifrån också. Erik Blixt alltså från 3:e rutan, 5:e startrutan, 3:e ledet. Gör en kanonstart. Men Mullard är bra med från pole position också. Riktigt bra. Och Blixt är på blixtande racinghumör. Attackerar upp i inskurvan och smyger upp till andra platsen. Vad det går undan. Det är Alexander Mullard, det är Blixt. Det är Johan Hedström. Niklas Kristiansson på 4:e. Filip Karlsson upp på 5:e. Träffen nere på 6:e. Oskar Jakobsson på 7:e. Kristoffer Wern på 8:e. Thomas Thorén på 9:e. Björn Niklasson på en 10:e. Där var topp 10 tror jag fick till det. Det skiftar lite, det är tajt ner igenom och så är vi ute och känner på lite grus. Här och det gick bra. Ja. Erik Blixt alltså. Du ger mig vilken start han gjorde. Han är snart i kapp Alexander Mullard också. Och det är han där, han går ut på yttern upp i Ginskurv. Det där kan aldrig gå bra. Ja, det insåg han själv också. Backa tillbaks igen då för att möjligt ta fart. Ut på rakan, får bra fart med sig. Men han får se upp bakifrån och så flyger han förbi. Drar med sig Hedström också. Eller Filip Karlsson också på 3:e platsen. Och det är Blixt upp i ledning. Följd av Filip och sedan Mullard på en 3:e.
Och det där gick undan. Hedström åkte hiss bak till fjärde. Kristiansson är på femte. Hemmaföraren här. Kan Niklas Kristiansson ta ikapp Johan Hedström? Det är tveksamt. Hedström är lite... Ja, sen inbromsning utav Niklas gjorde att han går upp precis bakom kofångaren på Hedström i chikanen och skaffar sig position. Vi ser att MGB GT från 1966 med Sven-Åke Jarl och Mercan, SLK Mercan 230, kompressordriven, inte hänger med Miaterna. Håller ett öga på Niklas Kristiansson på fjärde, som försöker att sätta sig i läge för attack på Johan Hedström. Fartmässigt ganska lika. Går Niklas ut och går in på mitten och bromsar väldigt sent och trycker sig förbi. Ja. Det gjorde han tack vare en bra utgångsfart på rakan och en fantastiskt fin inbromsning. Mjuk på pedalerna när han gick förbi, ingen låsning, och han kunde lätt smyga upp där på tredje platsen. Ja, lätt och lätt. Det är ju lätt att stå här uppe och kommentera saker och ting. Ut och sätta själv och kör gubbjäkel, brukar min son säga. Och det har han så rätt i. Men det är för gammal för, tycker han också, så att det får vara så. Erik Blixt, du börjar bli satt lite press nu utav Filip Karlsson. Och det är väl kul. Filip går ut till höger. Går upp jämsidigt. Och Filip är förbi i bromsningen. Kan han hålla? Jajamän, han får ner farten också. Får han farten med sig igenom nästa kurva. Det är väl tveksamt. Blixt på yttern och de är sida vid sida upp över Nyhem. Varför kan jag inte få en tv-kamera eller någonting där uppe eller bort med backen? Börjar stå och vänta. Dyker de upp igen. Och det är skifte, ja. Det blev skifte där. Ja, kommer man på innen där borta så brukar det oftast sluta med att man kan... Den är lång, den högersvängen där uppe, och är man då inne på höger inne där så har man oerhört mycket att tjäna. Och den är bra bankar också i slutet, den kurvan, så att man kan stå på ganska bra utan att det släpper. Varvningarna gick jättebra, de höll undan snyggt. Ingen förändring bakom. Niklas Kristiansson fortsatte trea. Har lucka ner till träff på 1,7 sekunder. Men sen är Johan Hedström tätt bakom Anders Träff. Oskar Jakobsson är ändå tätare på Hedström på sjätte platsen. Innan det är en liten lucka till Thorén. Och så är det byte i täten igen då. Vi har Erik Blixt upp i ledningen. Det hände någonting där uppe. Jag skulle gissa i fullfarten där Blixt kunde attackera Filip Karlsson och smita förbi. Då ska vi se. Filip är snabb på rakan. Kan gå in på insidan igen. Gör så. Bromsar senare och är förbi igen. Ledarskifte och så har vi en varv. Och herregud vad snyggt han håller undan. Killen som blev varvad där. Jag hann inte se vem det var. Ja, det är... Man måste lyfta på kepsen. Jag har ingen för att springa ner och hämta en. Det var riktigt gentlemannamässigt och snyggt gjort. Så där ska det vara, se ut. Ja, en tuff fight de bjuder på där uppe. Men då är Jonas tillbaks, eller Filip Karlsson tillbaks i ledning före Erik Blixt. De är i Gilskurvan nu och sen är det lucka tillbaka till Niklas Kristiansson. Han är lite ensamt majestät där på tredje platsen nu. Vi har en varvad emellan där först. Kristiansson kommer här, 73an. Lucka sedan ner till Hedström som tog sig förbi. Och där kan nog inte Erik... Ja, det går inte att komma fram och hitta på någonting där.
får allt stanna bakom det här genom Nyhemskurvan det här varvet i varje fall. Om inte han kan hitta på någonting i fullfarten på baksidan. Genom S-et här upp. Det är det man inte ser härifrån nu. Dyker de upp igen då, oförändrat. Med Filip Karlsson före Erik Blixt. Filip Karlsson som tar hem segern följd av Erik Blixt. Ja, ett riktigt bra race som bjöd oss på där. Härliga fighter. Hoppet. Niklas Kristiansson tar hand om tredje platsen. Johan Hedström blir 4, Anders Träff 5. Oskar Jakobsson däröver som 6.